God dagens gott folk. Nu har jag tagit mig ut vidare på den här ön på Koku i Vietnam. Och jag hamnar på en tur som jag har bokat via vandrarhemmet. Det är ungefär 200 svenska pengar. Och jag vet inte vad vi ska göra riktigt. Vi har ju åkt båt nu. Och vi ska chilla lite, tror jag. Paddleboard blir det nog. Äta. Ja, så häng med på en dag i Vietnam. Med den här gruppen som ska hänga med idag. Se hur socialt det blir idag. Jag har en 50 någonting här. Och jag ska köpa med den. Det kommer ni få se alldeles rätt. Vad tror ni man kan köpa för de här 50 dongdong eller vad det heter i Vietnam? Gissa. Ni får svaret om någon sekund. Hello. Hello, want to cook enough? Okay. How much? Thank you. Så, en kokosnöt köpte jag för 30 var det. Jag trodde det var 50. Så, men de var ju ärliga. Jag säger det. De har varit väldigt ärliga i Vietnam än så länge. Om ni såg förra videon när jag åkte motorcykeltaxi. De var också väldigt ärliga. Och här också. Jag gav ju 50 och gick därifrån. Men de var nej. Du ska ha tillbaka växeln. Men vad 30... Nej, det vet jag inte riktigt än. Ingen aning faktiskt. Ärligt talat. 500 är ungefär 200 spänn. Tror jag. Ja, men nu är kokosnötsdags och bistags. Didn't like ask. Oh yeah. Yeah.
Yep. Okay. Nelio. Oh, that's actually Nelio. Nelio. Okay. Yes, bro. Yeah, bro. Okay. Hello. Om man får till sig en lite socker, lite Coca-Cola. Det ingick faktiskt i Sturen, Coca-Cola. Ja, vi har kommit till The House on Water här i Vietnam. Och här ska vi vara till solgången, vi ska få mat. Dricka såklart. Öl fanns också, men jag tog en cola. Så kan man göra stand-up paddleboard nu, som sagt. Det var det vi ska göra. Mm. Så skål, vi fortsättning följer på den här lilla turen. Tada! Då kör vi stand-up paddleboard, men jag sitter på knä. Jag ska ställa mig ut på alldeles strax. Se om vi vurpar eller inte. Mm. Tada! Jag överlevdes upp. Och vad händer nu, tro? Ja, vi taggar mat. Vi taggar mat. Och solnedgång. Det kommer att bli en rätt god solnedgång här. Och vi ska ju sitta och käka. Solnedgången verkar det som. Mm. Det har varit en väldigt god dag idag. Ja, Starfish Beach var vi på. Och bara chillat egentligen. Och nu så är vi här. Och chillar lite mer och ja. På första dagen till i Vietnam är jag snart till ända. Så ja, vad ska man säga? Första intrycket av Vietnam har varit ganska bra. Ganska bra hittills. Så fortsättning följer. Jag ska faktiskt vara här i jag planerar vara här i 45 dagar. Som sagt, som jag sa i tidigare i den här videon, eller om jag sa det i förra videon. Förra videon kanske sa det. Jag ska ju vara här i 45 dagar. Har jag fått visum. Har påvis svenska gratis. Så vi behöver inte ansöka om visum, som sagt. Så jag har 45 dagar på mig att ta mig upp till norra. Till norra Vietnam. Då ska vi se hur resan blir till norra Vietnam. Men nu så väntar vi på mat. Och ni vet vad vi tycker om mat på kanalen. Det är alltid bra. Alltid bra. Yes. Nu kommer en cykel här också. The empty plates.